Hej Elin på Teknisk Bokblogg här. Som ni kanske kommer ihåg, vilket jag nämnde förut, så håller Nellons Bokblogg i en läsigt snow-läsalott. Och den håller alltså på mellan 21 december till den 27 december, vilket är liksom julveckan eller vad man ska kalla det. Och precis som vanligt så går ju en läsalott ut på att försöka läsa så mycket som möjligt. Men Nellon har även valt att lägga till lite utmaningar. Och det är totalt 10 utmaningar. Och jag kommer inte direkt försöka mig på alla dem, för det kommer jag aldrig att klara. Utan jag har istället valt ut 5 stycken av de utmaningarna som jag ska försöka klara då. Och det här är alltså min TBR för den här läsutmaningen då. Så ja, jag tänkte gå igenom vilka böcker jag ska läsa och hur jag tänker att de hör ihop med utmaningarna. Jag har alltså tänkt att läsa A Monster Calls av Patrick Ness, vilket jag faktiskt har läst 20 sidor i redan. Inte speciellt långt, I know, men jag tänker att jag får pausa den lite grann. Men den här boken tänker jag att den ska uppfylla kravet på att läsa en bok som är kortare än 200 sidor. Så jag tänker att den boken ska uppfylla. Och sen så har jag även valt The Wizard of Oz av L. Frank Baum, vilket då ska uppfylla utmaningen för att läsa en klassiker. Och den här är inte så lång den heller, också under 200 sidor. Så jag tänker att i värsta fall, om jag känner att jag inte läsa alla, så kommer jag i så fall, den här under 200 sidor kommer jag i så fall räknas som den här och en klassiker. Men jag tror nog att det här är de 2 böckerna jag borde hinna med att läsa i alla fall på en vecka. Så att jag tror inte att jag kommer behöva göra det. Men utfallet kan jag alltid gardera mig. The Unexpected Everything av Morgan Matson, som jag då tänkte att jag räknar som min feel good bok. Feel good, alltså det är lite så här vagt begrepp igen vad man räknar som feel good. Men jag älskar Morgan Matsons skrivsätt och allt. Det brukar sluta lyckligt i alla fall. Och jag tänker att det här gör det med. Plus att det känns som att det kommer bli väldigt mysigt. Nu är det så här kallt och dystert ute. Och den här känns, den är ju väldigt somrig naturligtvis, som att det är Morgan Matsons bok. Men jag tänker att det här blir väldigt passande. Och hennes böcker går fort att läsa också. Så jag känner att den här, förhoppningsvis flyter den på rätt så bra i alla fall. Så kommer vi till bok 3, vilket alltså är The Raven Boys av Maggie Stillwater. Och den här har jag tänkt ska uppfylla utmaningen med att läsa en bok med rött på framsidan. Och som ni ser så är Maggie Stillwaters namn i rött. Det står "If you kiss your true love, he will die", står också i rött. Plus att det är en röd liten fågel här och det är ett rött hjärta här. Och det är massa röd text på baksidan. Så jag tänker att den utmaningen lär jag uppfylla i alla fall. Och den här har jag faktiskt läst 4 sidor i. Men jag stoppar väl där då. Men den här verkar väldigt bra i alla fall. Så jag hoppas liksom att det ska motivera mig till att läsa på ordentligt. Så har vi City of Glass av Cassandra Clare, som jag då tänker ska vara min bok som är räknas som en tegelsten. Och Maria sa Nellon räknar ut att det ska vara en bok som är över 500 sidor. Och den här boken är 141 sidor, så den är över 500 sidor. Och det här var ändå en bok som jag hade tänkt att läsa i år. Så att, eller i år. Tekniskt så blir det år som att det är december, men jag menar den här månaden. Så ja, den hade varit bra att få läst också. Så totalt sett så har jag alltså 5 böcker jag tänkt att läsa, varav 2 stycken är under 200 sidor. Men jag hoppas ändå på att klara ytterligare en utmaning, vilket råkar vara att läsa minst 1000 sidor under Less It Snow läslotten. Och eftersom att de här böckerna totalt är mer än 1000 sidor, så hoppas jag alltså kunna uppfylla även den utmaningen. Men vi får väl se hur det går med det. Jag är inte hemma hela julveckan och well, man har lite andra saker att göra på julafton och sådär, tänker jag. Men jag hoppas ändå att jag ska kunna läsa de här. Det hade definitivt blivit personbästa med antal böcker läst på en vecka. Men ja. Det var allt för den här gången. Hoppas att ni tyckte att det var intressant. Jag hoppas att ni blir motiverade och kanske haka på den här läsutmaningen också. Personligen så har jag aldrig varit med på just den här läslottutmaningen förut.
Så jag tycker det ska bli väldigt kul. Och jag känner att lite extra motivering så här i slutet av året, det är alltid bra. Så som sagt, jag hoppas att ni vill vara med. Och jag har även tänkt att försöka göra uppdateringar under veckan, vad det är jag läser och så. Jag har inte riktigt bestämt mig ännu om det kommer bli i form av videos eller om jag bara kommer göra som en liten statusuppdatering på bloggen. Vi får se helt enkelt hur det blir. Hejdå, så hörs vi snart igen.